morgon hörni, nu är det ett torsdag morgon och klockan är snart 8:30. Linus står här och filmar sin frukost och idag ska ni få följa med på What I Eat In A Day. Sen så har vi en lilla huliganen här också. Pojke. Har du en pojke? Nej. Gör ni, då är det dags för lite frukost och den här frukosten har jag visat förut, men inte med vassle. Så jag tänkte visa hur det blir när man blandar med vassle och inte kasin. För att vasslet binder inte på samma sätt. Så jag börjar med 45 gram havregryn. Så. Sen har jag till och med tagit med lite vatten här. Med typ 250 milliliter. Och nu är det viktigt att man inte blandar för mycket vatten. Så hellre för lite, så kanske 200 milliliter. Nu ska vi värma det här lite. Ja. Föga förvånande för egen del så är det min morgonshake som gäller. Och jag har ju förberett här såklart som det proffs jag är. Mellanmjölk kör jag här just nu, bara för det var det som fanns på storpack. Ska ha ish 400 gram. Oj, det kommer en apa flygande. God morgon mitt. Banan. 139 gram. Havregryn. Där någonstans. 70 gram exakt, nice. Sen kastar jag också i lite valnötter för att få upp fettet. 21 gram. Sist men absolut inte minst, isolat. Ska ha ish 35-40. 44, det får väl bli så då. Frukosten är serverad. Min frukost, uppkäkad. Och här är det här gänget igång nu. Helt perfekt skulle jag säga. Nu ska vi med 35 gram vassle. Vill du hälla? Ja. Här då. 22, oj. Min mage. Din mage. Ja, 30 gram räcker nog tror jag. Ska du dra dem på kanten? Och här också samma, 50-100 ml, 60-100 ml. Nu är det dags för PVO. En portion av det här, 30 gram för att få 20 gram carbs. För att få lite extra energi till passet som ska köras. Se om vi kan få 30. Nu då. Som vanligt blir det 1 gram mer. Då är det dags för abs. Ni har ju frågat efter det. Så, jag tänkte att vi ska bara träna magen idag faktiskt. Jag är på gymmet, klockan är snart 1:30, tror jag, så vi ska kolla. 1:45 till och med. Så att jag har inte ätit på väldigt många timmar, jag är väldigt hungrig. Eller jag är nog mer deg i huvudet än vad jag är hungrig. Så jag ska faktiskt lyxa med en pokeball idag. Kolla vad fin den är, eller? Alltså, herregud, helt perfekt. Okej, nu måste vi äta. Får se, vad har du köpt? Jag drog en Billys och en Findus rostad kyckling. Ja, men det är ändå balans. Alltså det var ganska länge sedan jag käkade en sån, så jag tänkte att det kan vara gott att smaka. Ja, grymt. Vi ska göra en god sallad. Vad vill jag ha då? De här är goda. Den här då? Oj. Nej, det får bli så här.
Och så potatis, vad jag suger på. Nej, pasta kanske. Så många val, så lite tid. Alltså pasta egentligen. Ja. Pastasallad. Ja, vi kör pastasallad. Åh, det där lät gott. Det blir bra. Ja. Men det har vi massor av hemma. Det har vi. Ja. Kanske låna vins djungelpasta. Pistagenötter är kanske gott att ha sallad. Lax har jag också hemma om jag vill ha det. Men nej. Idag kör vi kyckling. Det får bli det. Vi kör typ... Varför pratar vi hela tiden? Det är ju jag som ska äta. Alltså jag måste vara tråkig, men jag vill köpa den här igen. Jag tänkte jag ska tänka så här, nytänkande. Kanske så här, ha en inspiration på vad man kan göra. Äta för andra såser, men jag vet inte. Så vilken är det som är favoriten nu då? Det är ju den här. Ja, det får bli den. Jag gör egna såser också, det är jättelätt. Men jag har noll inspiration. Försöker ju undvika plastpåsen så gott det går såklart. Det är bra. Men ibland är det svårt. Ibland räcker. Hemma igen, färdigtränad. Och då är preparation key för att det blir lite senare lunch än vanligt idag. Och skönt att ha fixat lådan. Lite tomat som vi tar idag. Det blir gott. Tjoff. Tallriken in i mikron, värmer maten, dags att käka. Det är kyckling, ris, tomat och bearnaisesås som ska värmas på lite också. Hade jag nu varit inne på kontor eller haft möten eller vad som helst, så hade jag antingen haft med mig en låda eller så hade jag löst det med att typ köpa yakiniku eller thai-mat eller något som är bra för att bygga muskler, på sig. Lite onyttigare än vad jag gör själv, men ja, ska man bli stark eller ska man träna hårt och sånt, så då gäller det. Och nu ska jag också slänga i mig en portion kreatin. Mycket viktigt idag. Eftersom jag är på uppbyggnadsfas och tycker att det är typ topp 3 bästa kostskott jag kör just nu. Så blir det lite kreatin också. Då är pokebollen nere i magen och jag tänkte unna mig en liten sån här double bite. Lite proteinbar just för att jag kände för det. Och det var inte jättemycket protein i pokebowlen. Det var lite kyckling. Men jag brukar äta lite till. Ser ni hur god den här är? Ja, för den är ju... Oops. Så är klockan 16.00 och jag ska hämta Vince på förskolan. Dags för lite snabbt mellis innan det är bara, så att man orkar leka lite. Råkuddar, blåbärskvarg, hur simpelt som helst. Till denna måltid serveras by the way iskallt vatten också. Glöm inte att dricka, extremt viktigt. Anledningen till att den här måltiden är lite mindre än de andra är för att den inte ligger precis intill pass. Alltså inte innan eller efter träning. Så nu checkar vi en lite lättare måltid. Ja, men då är det dags för lite middagsmat då. Är det ost? Är det ost? Ja. Vi ska göra pastasallad och då har jag förberett lite kyckling här. Jag har lagt på lite olja, kryddor och lite, ja, lite annat skoj. Sköljt sallad och kokat upp vattnet. Så nu ska vi hälla i pastan och låta det få koka i 11 minuter. Och så medan då så ska vi tillaga kycklingen och även rosta de här en gång till med lite salt. Det blir gott. Några blev lite väl. Ändå goda. Är det potatis? Ja. Okej. Okay. Jag tror det är kyckling. Mm. Det är kyckling. Dagens tredje käk faktiskt. Klockan är nu 17:30. Det blir väl ganska rimligt. Åt vi strax innan 9. Där vi är 13:30. Och så nu är vi 17:30. Vad har du gjort idag? Jag har träffat barnen. Har du träffat barnen? Okej, okay. Var det kul? Mm-hmm. Vad gjorde ni då? Spelar du med Barbara? Ja. Jaha, vad spelar ni för något? Boll?
Nu är klockan 6:30 och det är dags för en kvällsmåltid. Näst sista måltid för idag. Och samtidigt så ska vi också försöka få i dig lite mat, okej? Okay? Hjälper du mig? Snyggt. Det där borde bli bra. 64 gram mini crème fraîche. Något lättare än bean vi körde tidigare. Samtidigt som jag kokar. Jag kan tända som man ser. 50 gram havregrynsgröt till vins här. Här är måltiden klar i alla fall. Jag fick inte med när jag hackade gurka. Kör ju racet med en liten tvååring här också. Och då kan det kräva sin beskärda del av uppmärksamheten. Eller vad säger du, Vince? Så nu ska vi i alla fall käka här. Sista måltiden för Vince. Havregrynsgröt och mjölk. Näst sista måltiden för farsan. Kyckling, svinris, gurka och mini crème fraîche. Visst, pappa. Tack. Varsågod. Kan du säga till kameran vad det smakar? Gurka. Okej. Nu är klockan 8:45 och jag håller på att hungra ihjäl. Jag har ätit 3,5 måltider idag. 3 måltider och en var. Jag brukar äta 5. Och jag har jobbat som ett as, eller hur, idag? Ja. Jag har varit väldigt, väldigt effektiv idag. Jag ser just nu som en zombie eller att jag skulle kunna vara sjuk. Men jag är inget av dem. Trött. Bara hungrig och trött. Några ägg, 2 eller 3, jag vet inte riktigt. Men och sen kommer jag även köra lite yoghurt blandat med kasin. Testa det om ni inte har gjort det, för det är väldigt gott, blir väldigt krämigt och blir en helt annan textur i fluffet. Det blir liksom krämigt. Det kommer jag toppa med granola, jordnötssmör, kanske till och med lite extra nötter nu bara för att få upp kalorierna lite. Jag ligger väldigt lågt. Man kan nästan se det på mitt ansikte också att jag är helt dränerad på energi just nu. Typ 250 gram kanske. Ja, perfekt. Sen kör jag i lite kasin. Oj. Ungefär en skopa. Så, 30 gram är jättebra. Men man måste inte om man vill ha det lite ruffigare så kan man absolut äta så här också. Dags för kvällsfika som är mitt absoluta favoritmål. Jag kommer käka gröt på havregryn och kasin toppat med jordnötssmör. Sen kommer jag köra dubbla såna i den smörgåsgrillen där. Och sen blir det 3 stekta ägg som ska rakt ner där. Och det är så mycket att fixa med här nu så att ni kommer få se slutresultatet sen istället. Och så kommer jag lägga in alla siffror och sånt där. Äntligen, som jag väntat. En timme senare, tror jag. Då har vi alltså yoghurt med kasin här och granola och jordnötssmör. Sen har vi stekt ägg med lite sånt här. Paprika. Mm. Lyxigt. Carlinus 2 varma mackor här med ost och smör. Och så ägg och gröt. Vill ni göra samma bowl som mig så har ni receptet här. Och nere i beskrivningen om ni jätteäckligare. Och vill ni se mer eller se något annat så har ni Linus träningspass här och min inredningsblogg här. Tack för att titta. Tack så mycket. Hejdå. Hejdå.